Den kommer nu, den kommer nu. Skjut, skjut, skjut! Skjut! Du måste ha skott om några sekunder. Ta skott så om du kan. Får jag göra? Ja, nu. Nu han stannar nu. Fort, fort, fort! Miss, miss! Miss för kort. Den åkte iväg innan han kommer fram. Åh, oh, nu tar vi eld. Oh, ta skottställningar. Eldställningar. Skottställningar. Åh, oh, helvete, det var... Jävlar. Preppa AT. Strö på 700 meter. De andra är skiten på det längre. Ställ upp 700 meter. Ställ in på 700 meter. Nej, jag måste bort. Det är BMP som är ute. Bravo, skjuter på fordon vid kyrka. Bravo, jag håller på. Skjuter på fordon vid kyrka. De är aktiva nu på parkeringen, ska jag säga. Ja, den är klar. Vi tar skott. Vänta. Skott. 755 meter är det. Så höfta. Jag är skadad. Lägg dig ner och ta skott. Du måste få ut den även. Där, jag ser. Nej, det är för långt. Ja, 700 meter. Rör bakåt, rör bakåt, fall tillbaka.